Nästa. Om man fördubblar ett visst tal, säger vi x är visst tal. Och dessutom lägger till en niondel. Ja, vi fördubblar det då. Fördubblar den. Och lägger vi till en niondel. En niondel av talet. Så får vi 133. Okej, okay? Vilket är talet? Läs uppgiften med hjälp av en ekvation. Så har vi gjort ekvation redan. Så om vi multiplicerar alla termer med 9. Så har vi 9. Multiplicerar med 2x. Därmed 9 multiplicerar med 1 gånger x är x genom 9. Är lika med 9 multiplicerar med 133. Så den här är 1. Så har vi 18x. Därmed x är lika med 9 multiplicerar med 133. Jag vill inte multiplicera den nu. Därför vi har, jag kanske det. 19x är lika med 9 multiplicerar med 133. Vidare med 19. Vidare med 19. Så har vi x är lika med. Min räknare där nu då. 9 multiplicerar med 133. Så fick jag 1197. Dividerar med 19. Så fick jag 63. Så man behöver inte räkna hela tiden. Man kan vänta tills det är slutet. Och sen räknar man på en gång. Det går bra också. Det är också en strategi. Eller en strategi kanske. Många strategier. Ja, en strategi för att inte använda miniräknare för mycket. Man kan använda bara en gång. Okej? Okay?